Hej och välkomna till en ny video på Fotbollsnack. Idag ska vi prata om playoffet till Premier League Wolverhampton har redan säkrat uppflyttning till Premier League och lika så har Cardiff gjort. Men det finns en plats kvar i Premier League och det står mellan lagen Fulham och Aston Villa. Frågan är vilket lag kommer ta sista steget upp till Premier League? Så det är ett väldigt intressant möte. Två lag som är desperata för att komma tillbaka till Premier League. Och eh, speciellt Aston Villa som kanske varit eh, i Premier League mer nyligen än Fulham. Och eh, det här är ett väldigt intressant möte. Vi har sett Aston Villa slå Middlesbrough i, i semifinalen i playoffet. Eh, där de såg stabila ut, taktiskt eh, organiserade. Detta medan Fulham, som mötte Derby County, såg lite mer ostabila ut och eh, kanske inte lika säkert. Men de avslutade bra på hemmaplan och tog sig vidare mot Derby County som faktiskt vann första matchen med 1-0. Men sen så vann Fulham den andra matchen och därmed gick vidare. Om man ser till hur själva säsongen har sett ut så har Fulham varit det laget som folk har velat titta på i Championship. De tillsammans med Wolverhampton har spelat den roligaste fotbollen i Championship med deras tränare Jokanovic som är väldigt eftertraktad och det är nog väldigt viktigt för Fulham. Jag skulle nog säga att det är ännu mer väsentligt för Fulham att gå upp till Premier League än för Aston Villa eftersom om de inte går upp till Premier League i år kommer de troligtvis förlora Jokanovic som är en väldigt eftertraktad manager som sagt. Han är en väldigt bra Championship-manager och det snackas om att klubbar som Everton och Watford skulle kunna vara ute efter han. Så stora Premier League-klubbar eller medelklass-Premier League-klubbar är alltså intresserade av den här managen som gjort det bra i Championship med Fulham och spelar en väldigt attraktiv fotboll. Detta samtidigt som Fulham har många duktiga unga spelare i laget. Spelare som kanske om Fulham inte tar steget till Premier League nu kommer vilja lämna klubben och det jag tänker framförallt på då är Cezignon. Han är alltså född 2000, eh, han, ska, han är 18 år alltså. Och har spelat, det här han är han inne på sin andra säsong i Championship. Han blev utsedd till hela Championships bästa spelare i år. Och har gjort eh, väldigt många mål, väldigt många viktiga mål och det är något han verkligen har blivit bättre på i år att verkligen bidra med mål då han nu fått börja spela på vänsterytter. Då han gått från att spela vänsterback till att börja spela vänsterytter nu och det dras många paralleller med Gareth Bale när han kom fram i England. Och man kan se många likheter i deras spelstil, då både vänsterfotade och deras styrkor är snabbheten. För Fulham har spelat väldigt bra fotboll i Championship men framförallt så avslutade de Championship väldigt starkt. Där de nästan knep en direktplats i Premier League. Men precis, då förlorade de förlorade i sista omgången och på grund av det så tog de inte den här sista platsen upp till Premier League. Eftersom det hade räckt med seger eftersom Cardiff inte vann sin sista match. Även fast om det gått bättre för Fulham så kanske Cardiff hade sett detta och spelat bättre och vunnit sin match. Men Eftersom de inte vann sin match Cardiff hade möjligheten funnits för med att ta en direktplats i Premier League. Om de vunnit sin sista match mot Birmingham, vilket de inte gjorde och de tog inte den där sista chansen. Trots en fantastisk avslutning på säsongen så fick de nöja sig med playoff. Där de ställde som sagt mot Derby County, slog ut dem och nu möter de Aston Villa som också länge var med i toppen av Championship men hade en dipp under säsongen och eh, tappade mycket och det kanske berodde lite på Steve Bruces privat situation där han tappade, tappade sina, tappade både sina föräldrar. Då och man kan tänka sig att sånt här kan sätta sig på hjärnan och i slutändan resultera i en sämre prestation på plan och i hans styre. Men Aston Villa kom tillbaks och slog alltså ut Middlesbrough som ändå ansågs vara rätt starka inför det här playoffet. Med Tony Pulis, med duktiga spelare som Adam Atraoré som för övrigt kanske är på väg till Chelsea nu. Men en före detta Barcelona-spelare som är ganska bra och passad till den engelska fotbollen tycker jag. När han är en stor, stark, snabb spelare. Men Middlesbrough åkte alltså ut och det blir ingen comeback för dem i Premier League i år. Däremot så står det nu alltså mellan Aston Villa och Fulham och om man ska se vad som talar för Aston Villa så är det framförallt eh, erfarenheten. De är ett otroligt erfarenhet lag jämfört med Fulham. Så de har spelare som jag tänker framförallt på John Terry som alltså har 17 titlar i sin karriär. Och eh, din erfarenheten kommer ju vara väldigt viktig för Aston Villa, Du har en erfarenhet för sådana här stora matcher större matcher än den här matchen de spelar idag. Och för Fulhem så är det, Fullham spelare så här för många av dem den största, största matchen i deras karriärer. Så John Terry vet hur man spelar sådana här matcher. Jag tänker även på spelare som Jedinak som för övrigt gjorde det där målet mot Middlesbrough som tog dem vidare till finalen. Erfaren spelare från Premier League. Även Glenn Whelan, erfaren Premier League-spelare. Erfaren spelare helt enkelt som vet vad sådana här sammanhang betyder och inte bara det utan kan hantera sådana här situationer. Och då sitter man på Fulhams och det man snackar om är deras svaghet. De har varit i playoff tidigare men de har ofta spelat bra i grundserien. Gjort det väldigt bra och kommit till playoff men där har det brustit för de har inte haft den här mentaliteten eller erfarenheten. Man kan säga att det är som ett klubbsyndrom att Fullhem eh, blir alltid så här med dem. De räcker inte till när det gäller som mest. Medan det är kanske är Aston Villas styrka att de är faktiskt bra när det gäller som bäst. Och de har den här erfarenheten och speciellt med spelarna de tagit in men även tränaren Steve Bruce. Har alltså klarat två playoff-tider, han har tagit sig vidare. Två playoff, tagit sig upp i Premier League med både Hull och Birmingham City förut. Så det, han är erfaren på det här. Han vet hur man hanterar sådana här situationer. Och det skulle kanske inte vara li lika förödande fast de ville om de inte skulle gå upp i år eftersom de har ändå en stabil trupp. Jag tror att Aston Villa så småningom kommer gå upp. Medan Fulham, jag tror att det här är deras chans. Om de inte lyckas gå upp i år igen, så tror jag att de kommer tappa majoriteten av deras bästa spelare, tränare och jag tror att det kan gå väldigt dåligt för Fulham om de inte tar det här steget upp till Premier League nu. Sen ska man komma ihåg att Fulham, som sagt, många neutrala håller på Fulham i det här mötet baserat på att de faktiskt spelar rolig fotboll. De har ju som sagt spelat fin i Championship och det är många som vill se det här prövas i Premier League. De vill även se Ryan sessing i Fulham få pröva sig i Premier League med just Fulham. Så att han inte bara går till kanske United, Tottenham i år, sitta bänk nästa år i Premier League istället för att eh, komma upp med Fulham i år och leda Premier League med dem eftersom han troligtvis inte kommer stanna med Fulham om de stannar kvar i Championship. championship kanske Englands största framtidslöfte just nu, alltså Serginon. Eh, och eh, Aston Villa såklart, det är ju en stor klubb men de har inte spelat lika attraktiv fotboll. Det har varit mer liknande till Mourinhos United i år. De har, de har spelat mer stabilt, de har en stabil defensiv och är taktiskt starka. Så kommer kunna, jag skulle inte vara förvånad om det är Fulhem som är spelförande i det här mötet och kommer Spela boll medan Aston Villa kanske kontrar, sitter bak och har en stabil defensiv som sagt och kanske löser detta. Sen skulle jag säga att såklart John Terry är en nyckelspelare fast Aston Villa men en annan spel jag tänker på framförallt är Jack Grealish som verkligen kommit igång nu i Aston Villa Championship och en spelare som vi såg för några år sedan i Premier League det snackades väldigt mycket om han skulle välja Irland eller England som landslag. England var ju väldigt intresserade av Jack Grealish som nu i alla fall inte kanske nått upp till de nivåer man trodde då. Det har var ett stort löfte men nu har alltså börjar komma igång igen. Eh, och det kan bli en viktig spelare för Aston Villa det här mötet samtidigt som kanske spelare som Cecilion såklart, Fulham kommer vara viktig men även jag tänker på Mitrovic som är en stor stark anfallare som gjort det bra i Fulham efter han lånats in från Newcastle. Men det ska bli intressant att se vilket lag som klarar av den här pressen. och Mycket talar fast Aston Villa som den stor klubb de är. och eh, Såklart vill det, det engelska folket se Aston Villa i Premier League då de är en stor klubb. och eh, det är såklart eh, det, De är en mycket större klubb än Fulham det måste man ändå säga. och John Terry gick ju inte till Aston Villa för att lira Championship utan han gick ju för att ta upp Aston Villa i Premier League igen. Och det kan mycket väl hända. Jag ser Aston Villa som favorit i det här mötet. Om jag skulle säga sådär skulle jag säga 60-40 fördel för Aston Villa baserat på erfarenheten. Jag tror att det kommer att vara otroligt viktigt i det här mötet. Jag tänker både på spelare och tränare. Så jag tror Aston Villa är favoriter. Men jag hoppas ändå lite på fullen för jag tycker de har ett spännande lag på gång och det skulle vara spännande att se dem i Premier League. Där de är lite fräcka och kanske vågar lite mer än Aston Villa gör. Sen vet man inte om Aston Villa går upp i Premier League, kommer de säkert spendera mycket, få in många nya spelare och kanske ändra spelsätt och sådär lite. Men det är just fortfarande en spelidé som Steve Ruiz står för och en spelidé som Jokanovic står för. Så vi se vad som händer. Vad tror ni? Lämna en kommentar i kommentarsfältet. Det var ni som ville att vi skulle göra den här videon videon så att vi gjorde det. Så ni får gärna lämna en kommentar vad ni tror. Så nu alltså på lördag klockan sex möts de här lagen. Det är ett möte på Wembley och laget som vinner tar sig vidare till Premier League. Så det ska bli otroligt intressant att se vilka lag som följer med Cardiff City och Wolverhampton ut till Premier League. För övrigt tror jag Wolverhampton kommer att vara väldigt starka i Premier League. De känns som ett nytt City Chelsea nästan. Ett lag som faktiskt kan ta sig upp ända upp till toppen i Premier League. Det är vad jag tror. Det beror på lite på vad som händer om nästa säsong. Det skulle bli intressant att följa dem helt enkelt. Men det är ju lite speciell klubb där med Jorge Mendes såklart. Cardiff City också. Kontroversiell klubb där med deras ägare såklart. Och deras blåa och röda färger och så vidare. Men såklart ska det bli intressant att se dem i Premier League. Även fast jag kanske hellre hade sett både Aston Villa och Fulham gå upp istället. Men, med Swansea som åker ner nu så är det såklart Cardiff kommer upp en ny walesisk klubb i Premier League kanske behövs. Så vad tycker ni? Lämna en kommentar den här, på den här videon. Gilla videon även om ni tyckte om den. Och ni får gärna prenumerera för att börja följa kanalen där vi lägger upp minst en video per vecka klockan 11 på lördagar. Och även försöker vi lägga upp en till. Så tack så mycket för att ni tittat och så vi, ses vi i nästa video.